Trafikmagasinets biltester, de var oerhört viktiga och de var populära. En undersökning visade att 3 av 10 som köpte ny bil hade fått avgörande fakta som gjorde att man valde just det märket genom Trafikmagasinet och våra biltester. Fast idag så ska vi titta på en annorlunda test. Vi försökte väl förnya oss ibland. Och här jämför vi om en liten ny bil kan vara ett alternativ till en stor begagnad bil. Utrymmena kan man naturligtvis alltid diskutera, men frågan är vilken är mest ekonomisk? Det ska Glenning svara på nu. En liten men fabriksny Volkswagen Golf S mot en ett år gammal Volvo 244 som rullat 4000 mil, men båda till samma pris. Två bilar men ändå samma pris. Skillnaden då? Ja, Volvon är ett år gammal och har rullat cirka 4000 mil. Exakt lika mycket kostar en fabriksny småbil, här Volkswagen Golf S. Båda för 38 400 kronor styck. Småbilens starka sida är just formatet. Småbilen har en framtid i tätorterna där det gäller att ta vara på parkeringsutrymmet. Skulle alla bilister åka i småbilar blev det helt enkelt mer plats. Den stora familjebilen är klumpig att manövrera i stan och tar helt enkelt mera utrymme. Men varför köper vi då så mycket stora bilar i Sverige när fördelarna med de små är så uppenbara? Ja, en anledning är väl att vi helt enkelt inte tagit bränslebristen på allvar. Av de 10 mest sålda bilarna hör de flesta till större och tyngre bilar. Andelen småbilar är begränsad. Den stora bilens fördelar då? Ja, en är naturligtvis de generösa utrymmena. 5 vuxna på plats, liksom en rejäl mängd bagage. Också en del småbilar sägs vara femsitsiga, men sanningen är att de till och med kan vara trånga för 4. Och när det handlar om bagage så får kraven vara måttliga. Det här är vad som inte fick plats. Småbilen är lämplig för 2 vuxna med bagage, men inte mer. Körsäkerheten då? Ja, moderna småbilar är ofta lika bra som stora. Det bevisar många tester som Trafikmagasinet har gjort. Väghållningen har inget med bilens storlek att göra. Här får småbilen ytterligare ett plus i kanten. Upp till en halv liter bensin per mil kan det skilja i förbrukning för den stora och den lilla bilen. Men på en mycket viktig punkt tar den stora bilen hem priset. Det handlar om säkerheten för de åkande. Ju kortare nos, desto större risk att kupén och de åkande skadas. Den här halvmetern extra plåt som tar upp smällen kan vara direkt avgörande för liv eller död vid en olycka. I storbilen är den inre säkerheten också god. Den är dyrare att köpa ny. Tillverkaren har lagt ner mer på säkerheten. Inga farliga detaljer kan skada vid en olycka. Det är gott om utrymme. I småbilen är säkerheten inte lika påkostad. Dessutom sitter föraren betydligt närmare till farliga kanter. Och det är ju naturligt. Bilen är ju mindre. Valet mellan en begagnad stor bil eller en fabriksny liten är svårt. Småbilen blir billigare per år i bensin, skatt och försäkring. Och kör man mycket i stan uppskattar man att den är lätt att manövrera och parkera. Det är medan man på landsvägen mer uppskattar den stora bilens överlägsna komfort och säkerhet för de åkande. Åker man ofta ensam eller bara med en passagerare blir småbilen ett naturligt val. Men ska man ofta ha flera passagerare och dessutom mycket bagage är den stora bilen självklar. Ja, hur mycket skiljer det då i pengar mellan de här båda bilarna? Det har du räknat fram, Christer. Ja, om vi tittar på Volvon först så ser vi att trafikförsäkringen i zon 3 utan bonus är 1584 kronor. Skatten är 674 och bilen har 3 år kvar på vagnskadegarantin. Och vi har en bensinförbrukning på 1 liter per mil. Golfen då?
Här har vi en försäkringskostnad också i zon 3 utan bonus på 1343. Skatten är något lägre, 374. Och bilen har liksom Volvon 3 års vagnskadegaranti. Men Golfen drar ju mindre bensin, 0,74 liter per mil. Ja, skillnaden då. I skatt, försäkring och bensin under 1000 mil. Här kostar Volvon 1256 kronor mer. Då har vi utgått ifrån att bilarnas värdeminskning är ungefär densamma. Men hur är det då med kostnaderna för service och reparation? Ja, där är det lite värre att räkna fram kostnaderna exakt. För det handlar ju om en ny bil och en begagnad. Och som du vet, när det gäller nya bilar så har man ju en del fasta servicepunkter just bara för att garantin ska gälla. Och när det gäller den begagnade bilen så gör man ju regel inte mer service än 1000 mila garanti. Servicen, alltså var tusende mil. Och på reparationssidan, ja, där tror jag inte vi behöver räkna med några allvarliga grejer, varken på den lilla eller den stora bilen. Så därför kan vi säga att det är ungefär likvärdiga kostnader. Ja, det vill till att välja rätt när skillnaden ändå inte är så stor mellan stor och liten bil. Så några nyheter i vår. Ja, det har ju talats väldigt mycket om olika bränslen för framtiden och våra bilar. Och det har också klagats mycket från bilfabrikanterna att det är svårt att anpassa bilarna till de här olika bränslena. Men det är roligt att se att teknikerna kan, om de verkligen vill, eller rättare sagt om de måste. För något måste ju göras. Saab har kommit med ett helt nytt system som kallas för APC. Och det står för automatisk fartkontroll, eller prestandakontroll kanske man ska säga. Och det här handlar om att man har byggt in ett system i bilen så motorn anpassar sig själv till det bränsle den får. Och det här kan alltså vara något som ligger för framtiden. Bränsle med olika oktantal gör att bilen fungerar på olika sätt. Det här med oktantal kan ju vara något som man bestämmer själv, men samtidigt så kan det också vara så att man får fel bränsle helt enkelt. Kvaliteten är ojämn. Och får då bilen ett sånt här system så känner motorn av vilket bränsle den får, och därmed så kan den anpassa sig till bränslet. Får den fel bränsle, en normal bil utan det här systemet, så får man knackningar i motorn. Och de här knackningarna beror på att bränslet tänder på fel tidpunkt. Och därmed kan man få motorskador. Det här systemet förebygger alltså motorskador och anpassar motorn till det bränsle den får. Men det betyder också att den tar ut den mesta möjliga effekten ur bränslet. Och det här är något viktigt, för det påverkar nämligen bränsleförbrukningen. Så man har alltså fått en motor som anpassar sig till bränslen samtidigt som man har fått en bränslesnålare. Det här systemet väntar man ska komma på Saabs turbomodell nästa år.